Älskling, idag är det Hannas födelsedag. Vår lilla älskling, hon håller på att bli så stor. Snart är hon inte vår lilla flicka längre. Hon blir 12. Idag är det Hannas födelsedag. Det här Julian, hon sover fortfarande. Du vill inte väcka henne tidigt. Vadå? Varför inte då? Om det är hennes födelsedag, hon måste ju få sovmorgon. Hanna, har Hanna vaknat än? Grattis Hanna! Emma, Hanna sover fortfarande. Vi vill att hon ska få sova så länge hon vill på sin födelsedag. Det är hennes födelsedag, hon måste ju fira så länge som möjligt. Kom, vi går och väcker henne. Vi kan inte stoppa dem. Hon kommer vakna i alla fall. Vi tar fram alla hennes presenter så länge. Okej, här har vi allting då. Hoppas hon blir glad. Gud, jag har inte fixat någon present. Jag måste fixa någonting lite snabbt. Då har vi allting. Hanna! Grattis på födelsedagen! Hanna, jag har vikt massor med pappersflygplan till dig. Här får du ett. Vad är det här? Grattis på födelsedagen, Hanna. Gud, jag hade glömt bort att det var min födelsedag. Jag fick den i ögat. Oj, förlåt. Det var inte meningen. Här, jag har tagit ut massa presenter till dig, gumman. Kom! Gud, vad fint. Tack så mycket. Jag hittade ingenting, så att du får den här från mitt prinsesslott. Men det skulle vara jättebra om du kunde ge tillbaka den sen när din födelsedag är slut. Men vad ska jag med den här till? Leka med! Men Emma, jag är ju ingen liten bebis längre. Vad ska jag med de här figurerna till? Jag hoppar upp på din säng så länge. Du kan väl sätta igång och öppna dina presenter, Hanna? Okej, vad är det här för någonting då? Jag är jättetrött. Jag tror att jag vill fortsätta att sova. Okej om jag öppnar dem lite senare. Aj! Oj, förlåt. Julian, vad håller du på med? Aj! Det är jätteont. Gud, snacka om dålig början på dagen. Först får jag ett pappersflygplan i ögat och sen får jag en stege i huvudet. Jag vill bara sova vidare. Jag är jättetrött. Snälla, kan inte ni bara gå ner igen? Jag vill vara själv. Men vill du ha något barnkalas lite senare idag? Barnkalas? Mamma, jag fyller 12. Jag är nästan tonåring. Jag vill inte ha något barnkalas. Ingen fattar någonting. Snälla, kan inte jobba för att vara i fred? Jag vill vara själv, okej? Men Hanna, jag har massor med pappersflygplan till dig. Inte nu, Julian. Kom, det är lika bra att vi lämnar henne i fred. Ja, visst. Oj då, det där gick ju inte så bra. Gud, vilket humör hon är på. Undrar vad det är med henne. Det är väl åldern. Gud, vilken hemsk morgon. Först håller Julian på och strular och... De här tofflorna är alldeles för stora. Alltså, mamma vet ju vad jag har för skolstorlek. Vad irriterande. Jag vill bara somna om igen. Nej, nu är sängen obekväm också. Jag kan inte somna om. Vad ska jag nu göra med alla flygplanen? Jag satt hela morgonen och vek massor till Hanna. Hon blev inte glad för min present heller. Vad är det med henne? Stackars Hanna, hoppas att hennes resten av dagen blir bättre. Mamma, vi borde börja om den här dagen från början. Tycker inte du det? Jo, Emma, du har helt rätt. Jag vill inte heller att Hanna ska vara ledsen och missnöjd på sin födelsedag. Vi måste tänka ut någonting. Nu är min säng helt obekväm också. Jag kan inte somna om. Det är lika bra jag går upp. Jag kan öppna de andra paketen i alla fall. Vad är det här? En parfym? Den luktar jättegott. Och de här blommorna är faktiskt jättefina. Den här boken! Den har jag velat ha hur länge som helst. Hallå? Pia? Va? Sa Hanna att hennes födelsedag var inställd? Äsch, det är den inte alls. Har du lust att komma över? En skrivbordslampa. Wow. Och grön. Jag som älskar grönt. Perfekt! Sån har jag velat ha jättelänge. Och de här sandalerna, de är visserligen för stora, men ändå, de är jättefina.
Gud vad fina presenter jag fick egentligen. Oh, jag var på så himla dåligt humör i morse, men nu känner jag mig jättedum. Gud vad jag har dåligt samvete. Åh, vad bra att du kunde komma, Pia. Men du, gå inte upp till Hanna än. Jag vill att det ska bli en överraskning. Vi ska ha poolparty. Ja, poolparty. Gud vad kul. Ja, vi ska bara fixa lite grejer först. Poolparty, gud vad kul. Ja, men vi har ganska mycket kvar att fixa, så att börja inte bada än, Julian. Ja, men jag ringer till farbror Stefan. Han brukar ha bra idéer. Farbror Stefan, herregud. Det brukar alltid hända något galet när han är med. Oh, hoppas att det i alla fall blir någonting lyckat nu. Och jag hoppas att allting blir bra idag. Glitter i poolen, perfekt. Åh, Hanna kommer älska det här. Vad gör du för någonting? Ah, Pia, hej. Jag har hällt glitter i poolen. Häftigt, va? Nu är vattnet helt glittrigt. Wow! Som en enhörningspool. Gud, vad häftigt. Wow! Eller hur? Gud, nu har jag ju suttit här uppe hela dagen. Jag har nästan läst ut den här boken. Kan inte gå ner. Gud, jag känner mig jättedum att jag sa till alla att jag ville vara själv. Jag kanske borde gå ner och be om ursäkt. Hörni, Hanna kommer nu. Göm er! Hörde jag att de sa mitt namn? Vad är det som... Grattis, Hanna! Surprise, surprise! Åh, wow! Grattis, Hanna! Grattis på födelsedagen! Ja, men gud, vad kul! Alla är här. Wow! Tack så jättemycket! Gud, vad glad jag blir. Tack! Hanna, vi har gjort all din favoritmat. Och all Hannas favoritmat är min favoritmat. Praktiskt. Och gud, vad smarrigt mums! Gud, vad kul! Och vad glad jag blir. Ja, vi ville inte att du skulle bli ledsen och besviken på din födelsedag, Hanna. Du har inte ens sett det bästa än. Hanna, gå ut och kolla. Det finns en överraskning till dig här. Va? Vadå för någonting? Gå ut och kolla, Hanna. Du kommer älska det. Va? Vad är det här? Kolla, poolen är helt glittrig. Hoppa i, så blir du glittrig du också. Men gud, vad häftigt! En glitterpool. Wow! Hur har ni gjort det? Jag vet inte, det var farbror Stefans idé. Hanna, vi ville inte att du skulle vara själv på din födelsedag. Jag hoppas verkligen att du är på bättre humör nu. Och förlåt för i morse, mamma. Jag var på så himla dåligt humör. Och förlåt för att jag sa att jag ville vara själv. Och att jag ville att ni skulle gå och lämna mig i fred. Det vill jag inte alls. Det här är jättefint. Jag vill vara med er på min födelsedag.